Abborrfemman presenteras av Baltic Life Jackets. Vi kompromissar aldrig med din personliga säkerhet. Darts, störst på småplock. Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network tar ditt fiske till nästa nivå. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Och av Sportfiskarna, stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Mina damer och herrar, varmt välkomna till finaldagen av Abborrfemman 2023. Allt är upplagt för en spännande finaldag och som vi kan se går Team Upplev in med en ledning tätt följt av Jiggar.nu. Sporting är strax efter och spelfältet är verkligen öppet för dessa tre team. Böjdaspön och Sportfiskegiganten har många poäng att hämta, men ingenting är avgjort innan sista kastet är lagt och Big 3-poängen är inte spikad förrän dagens fiskar räknats in. Vi tar och känner av läget med teamen innan vi startar finaldagen av Abborrfemman, slaget om Norrland. Team Upplev, ni har välsignats med fina toppfiskar och ligger därför riktigt bra till i Big 3. Nu känns det verkligen som att det är finaldag, eller hur? Yes. Nu är det dags. Vi måste sy ihop säcken idag. Gamla meriter kan man aldrig vinna på, utan nu gäller det att sy ihop den här påsen och trycka till de lagarna som jagar oss här. Så vi är taggade, eller hur Jonas? Som bomben. Vi är riktigt taggade. Vi kommer göra allt som står i vår makt för att ta hem det här. Jiggar.nu, ni har också haft fantastiskt abborrfiske och dessutom ett nytt PB för dig, Björn. Jajamensan. Riktigt kul, riktigt härligt. Jag tog ut PB förra Abborrfemman och även i år. Så att, det är en tradition som är rolig. Idag gäller det för oss att få en riktigt stor fisk om vi ska ha en chans. Och framförallt ett bra resultat. Så att, det kommer bli tufft, vi har tuffa förutsättningar, men det kommer bli fruktansvärt roligt. Team Sporting, förra fiskedagen var verkligen pannbensfiske för er. Marcus, ni hamrade, det gav resultat och fina fiskar. Ni tog hem dag 2. Vi är jättenöjda med gårdagen. Det var fantastiskt fiske och vi ger oss själva chansen inför idag. Vi behöver också, precis som jiggaren, en stor toppfisk. Det är det vi kommer jaga idag. Det ska bli väldigt spännande. Slutligen så vill jag säga att det är en ära att som gäst och besökare kunna få ta del av detta stora, underbara Norrland med sin otroliga natur, fantastiska fiskevatten och kanske inte minst varma och hjälpsamma människor som oftast mer än gärna delar med sig av till exempel abborrvatten. Så det är med glädje och tacksamhet vi inleder finaldagen av Abborrfemman, slaget om Norrland. Ni har förutsättningarna, ni har prylarna. Visa nu vem som är bäst av er i den här vinden. Nu kör vi! En grej till bara. Björn, du har ju tagit nytt PB så du ska bada. Va? Ja. Jag har inte hört någonting! Det står i kontraktet. Jag ska ha mitt bad. Jag ska ha mitt bad. Stannar 3 lag precis här utanför. Det var precis vad vi misstänkte. Att det är liksom här, alla har haft lite bra fiske och de har ju hittat detta stället. Men vi har ett ställe till som vi måste prova. Så att så vi kan ju alltid köra dit om inte här är någonting.
Ankra. Ja, in, ankra. Det är dags att köra nu. Det är första spotten. Så att på med näddskallen, dra den efter botten. Nu kör vi. Ny sjö, ny dag. Vi ligger block sist. Men det vore roligt att ta hem den här dagen. Karl! Missa ankringen där. Alltså han är inte ens ankra. Han kör ju neråt med motorn. Så drar han fisk dessutom. Ja, fisk på också. Men vad fan, jävla... Karl! Han svarar inte. Nu. Första fisken, första kastet. Inte stor, 20 kanske. Då större. Ja, som ni kanske ser så är det flera team här som har tänkt samma sak. Och det hade vi lite på känn. Så det är de som fiskar bäst och lyckas bäst som kommer få morgonen här. Vi hoppas att det är vi. Ja, 3 team på samma spot och samma villkor kan bli riktigt spännande. Men Team Upplev har åkt betydligt längre. Vi ser om den strategin genererar något. De är ju kvar här inne i alla fall. Var det 2 waypoints? Här var det var hetast. Ja, där är det klans. Nu loggar Där är vi och klans. skannar lite. Här Är det ett löjstim? är betesfisk. Syns lite dåligt. Vi har lite skev inställning här. Och sen här står det stora abborrar. 1, 2, 3, 4 stycken. Det är nu det gäller. Ja. Här är det inte så stor koncentration av abborrar. De går i en och en på ett grundflak här. Så nu... Aj! Jävlar. Nu ska vi börja fiska. Jag kör ett första kast nu då. Gör det. Det är nu vinna eller försvinna. Det är nu det gäller. Jag tar bara ett kast, får vi se vad de säger, abborrarna här. Ja. Snälla abborrgudar, var med oss nu så vi tar hem det här. Snälla. Var de på båda sidor? Nej. De var överallt. Där vi åkte över fisk och det var... Vad kör du med för bete? En näddriggad liten slugg. Ja. Det är rätt tidigt på morgonen men de kanske inte har kommit igång med sitt morgonnapp än. Där hade jag napp. Hade du det? Ja. Vad gött. Är hon redo eller? Ja. Bra. Nej! Den där var fin. Hade du klans? Japp. Oh! Igen. De vill ta när det ligger still på botten verkar det som. Jävlar. Det. Det är svårt. Vattentempen har gått ner ganska rejält så det är svårt att veta vad de vill ha nu. Om det ska vara långsamt eller snabbt. Ja, vi kör och letar här. Sist så fick vi rätt så fina utslag här. Och kunde lokalisera rätt stora stim abborre. Vi ser inte mycket abborre här, men vad heter det, när vi väl börjar fiska så nappar det hela tiden. Så att man ska inte bara stirra sig blind på en skärm heller. När det går, det är något sånt konstigt där de andra 3 lagen stannar och här så ligger det en undervattenskraftledning. Man ser den här på skärmen. Och på något konstigt sätt så är det som om fisken har samlat upp sig kring den hela vägen. Liksom. Jag börjar det här äventyret, finaldagen, med en Rib Lucy från Asox Gear i färgen snaskarmörten. Känns som en rätt naturtrogen fin färg. Vad heter det för de käkar rätt mycket sån här siklöja och lite sånt där. Så den kan de nog ploppa över, hoppas jag i alla fall. Alltså idag det är ju en sjukt spännande avslutning här för det är ju 3 lag liksom som kan vinna egentligen ju. Vi kan också vinna. Ja, teoretiskt sett så finns det ju en mikroskopisk matematisk chans liksom. Så att vi får ju se vem som knyter på säcken. Som Håkan Fransson brukar säga. Jag har fisk på här, men de är bara på. Nej. Här är massor under båten. Ja. Risken är att det är sådana miniborrar alltså. Ja. Har vi en. Åh jävlar, det kom en gädda efter då. Där hade du tur. Hålla. Det är ju, på skärmen. Känns som det är ett sånt stim med sådana jättesmå. Men ja. Det känns ju samtidigt som hittar man på fisken, helt plötsligt så står det en stor mitt ibland det här mindre. De där stora, vi slog dem utåt. Ja, du ser, jag har ju markerat dem.
Fan, det är svårt att fiska ned nu alltså. Det blåser i halvstorm här. Får försöka pilla den här efter botten. Waiting game här nu alltså. Ja. Det är inte så lätt att veta när man är på botten. Nej, jag förstår det. Så trycker de så. Ja. Jag går. Ja. Bättre eller? Kan vara bättre. Ja, den här är bättre, tror jag. Den är bra. Vänta. Så, bra, snyggt. Oj, fin fisk vid sidan. Jigga lägger pris bredvid oss och de har en hovaren fisk nu. Den ser bra ut. Håll i. Jag håller i. Jag har en jagad här. Men den var inte så stor. Det här är ingen 30 va? Nej. Ja, nej. Bra, första fisken upp. En helt okej fisk. Snyggt. Ingen toppfisk, men ser vi hur lång den är då. 42 centimeter. En jättebra startfisk, 42 centimeter, precis det här vi behöver. En bra start på dagen. Drog på Ned, en slagg från Essex Gear. Sakta hemtagen, så suger de in sig den där, sätter man mothugg. Man känner bara ett litet pill, och så man sätter mothugget. Så jävla kul, det har fungerat magiskt. Det är lite svårt bara när det blåser så här mycket, men det verkade funka den här gången. Så vi fortsätter med det. Nu är det dags att skriva upp fisken. Det kommer bli svårfiskat idag, men vi kämpar. Vi kämpar på. Hoppas vi kommer leverera nu i de 2 sista avsnitten här. En för liten fisk igen. Ja. Det är ju 3 båtar som ligger rätt nära varandra här och det är ju en bra spot där, så det är bara att hoppas att vi ligger bäst helt enkelt. Han som Karl så jiggar hovade precis en fisk. Ja, en 30, 40, 45. Det blåser på rätt bra som ni ser och hör, och så kan det vara ibland. Det är inte optimalt för att stå och finessfiska. Det jag gör nu är att jag kör med en Nasibo Worm som egentligen är till för att liksom dansa på botten. Men nu när det blåser så här så tvingar jag mig och jag måste ta på en 20 gram skalle för att få den att gå på botten. Så att det är bara att släpa den istället för att stå och dutta. Och för hoppas att du känner hugget i tid. Man får nästan kasta... Du får köra motorn lite framåt till vänster. Det är bättre att ligga närmare land. Tror jag. Ja, det tror jag. Jag skiftar nu till multispöt. Dels för att det är bättre ryggrad i just Lissadex multispöt. Det är upp till 35 gram i kastvikt och vi kör ju med tunga skallar i den här vinden. Och sen just med multirullen så får du lite bättre kontakt med linan, och jag skulle säga när jag jiggfiskar så gillar jag att köra multi. Jag hade hugg igen här. Har du det? Ja. Ta den nu. Kom igen nu. Akten ligger fast när hoven ligger i spöen så den inte sitter fast. Ja, jag såg det. Det där är inget bra. Kasta bakåt här. Ja, jag kommer, jag gör det. Håll dem aktiverade så att de inte försvinner från oss nu. Nu vill vi inte förlora stimmet så att det simmar iväg till jiggar eller böjda. Så att det gäller att hålla dem igång här nu. Det kommer luns på sidorna överallt. Det är bara att de ska hitta våra beten också. Luns eller luns. Nej! Är de där nere? Ja, varför? Är det småskit? Nej, den där var tung. Men varför sitter det inte, undrar jag? Jag vet inte. Nu ska nästa sitta. De dummar sig. Nu nappar det igen. Gud vad det hugger. Det är helt sjukt. Det måste vara småskit. Där. Det måste ju vara småskit eftersom det inte är sett. Det är inga små. Det hugger hela tiden. De fastnar ju inte. Det gäller att hitta. Nu har jag en. Är den bättre? Ja, den är fin. Nu har jag en. Jag frågar om den är fin. Ja, den här är fin. Hur fin är den? Den är jättefin. Den är 40. Yes, vi börjar bra. Nej! Vad fan är hovjärn bred? Ja, det är bra.
Där kom första. Bra start. Kolla den. Så här ska en abborre se ut. Det här är en riktigt bra första fisk för oss. Han tog på en Nasibo worm. I Chartreuse Copper tror jag den heter. 44 centimeter. Perfekt. 44, vilken start alltså. En lillen. Det finns större här. Det vet vi. Nu får den här lilla gynnan simma tillbaka. Och så hälsa mormor och morfar. Eller farmor. Att team upplever här. Och vi vill hälsa på dem. Mormor är 56 centimeter säger han. Är hon det? Ja. Hejdå. Bra jobbat team Upplev, trots att Milton redan tycks ha fått kramp i järnbarken och kommunicerar med abborna, så hoppas vi verkligen att informationsutbytet ändå är korrekt och att en 56 cm abborre synar insidan av eran båt. Ja, fan, det känns ändå lite bättre. Alltså inget tank, men kanske lite bättre. Alltså kanske en godkänd fisk. Känns som, kan vi fylla ett papper idag med 35 så ska vi nog vara rätt nöjda, tror du inte det? Jo. Något som har visat sig vara rätt effektivt i alla fall för min del är ju den här Asox Gear Creeper. Jäkligt cool jigg alltså med två typ små tentaklar. Det är bara släpa sakta över botten så känner man så pop. Och sen nästan har de plockar in den i munnen, bara suger så liksom det blir lite motstånd när man ska flytta den så bara lyftas på. Bara inte göra så hårda mottog för de är så jäkla sköra i munnen abborrar. Om den prickar liksom fel här på sidorna så då blir det mer att man sliter ut kroken direkt. Ja, betar man av en av mina tentaklar. Det är mycket små abborrar. De klappar en av de här. De har stått småsuget. Det fungerar säkert men nu är det ju tävling så att då vill man ju ha rätt prylar på. Bättre. Nej. Kommer att bli en lång dag detta. Fy fan. Bättre. Nej. Alltså det är ju jättelite. Ja. Det känns ju som här är mest småfisk på det här stället som vi valde. Men sen har vi ju, alltså av erfarenhet lite i de här vattnen så är det ju, man kan ju dra ett helt jävla koppel småfiskar och sen plötsligt bara tar det tvärstopp i grejerna alltså. Det är ju därför man blir så himla, du vet, ambivalent som det så fint heter. Alltså man vet ju inte riktigt vad man ska göra. Ska man fortsätta dra de här små och hoppas på att det kommer en tank, köra till ett annat ställe och tro att det bara är tankar. Eller att det är fler tankar som simmar bland småfiskar. Det är fruktansvärt svårt alltså. Det var inte stor fisk kan jag säga. Ja, hugg eller? Ja, men den är ju minst. Liten. Minst. Sen det viktigaste nu det är att vi får ett solitt papper på 5 fisk. Det är väl viktigaste så att vi sen kan gå och leta den här toppfisken. Helst alla över 40 så kan vi liksom verkligen gå och leta dem. Så att vi får se, det är 4 kvar och de ska vara stora också. Det är bra att avta vinden. Det underlättar fisket, det ligger mitt i stormens öga känns det som här. Där då. Aj! Jag bommade den här. Ja. Don't do it. Nej, jag ska göra mitt bästa. Ja, danska sitter fast. Där har du kabeln. Ja, det förstår jag väl. Den är där, den är där. Jag har haft båda mina hugg. Det är 10 meter från båten. Typ. Oh jävlar, vilket hugg! Den här är bra. Hörru, den här är bra. Om det inte är en gädda så är den här riktigt bra. Ja. Det kan vara en gädda också. Det var sånt jävla hugg. Ja, det är en gädda. Säkert. Gädda. Alltså annars är det en sån jävla Ja, det var en gädda. Varför äter de små sniglar? Det kan man ju ställa sig frågan. Det är nog en reggfisk där. Va? Ja, en reggfisk troligtvis. En hov? Ja. Den känns lite bättre i alla fall.
Jag fick en fisk av lite bättre magnitud. Ser ut så där. Jättefin fisk. Tog på en Nacebo-mask. 44. Ja, nu fick jag en 44 fisk. Fet och fin, jättefina färger. Det var länge sedan jag såg en så fin abborre. Nu släpper vi den. Ja. Bättre. Kan vara. Ja, den är bra, den är bra, den är bra, den är bra. Den är bra. Kommer här. Snyggt, snyggt, snyggt! Boom! Riktigt bra första fisk. Titta. Vi drar på mätning direkt. 44. Byter till multi, kör med 20 grams fotbollsskalle på By the Bleak Pope. Riktigt skönt att få starta med den fisken kan jag säga. Snyggt är Team Sporting. Nu är det 3 team som har vardera en 44 cm abborre och Jiggar.nu har även de en fin 42 denna dagen som bjuder på hård vind. Team Sportfiskegiganten har ännu inte lyckats få upp en godkänd abborre, men ännu är dagen väldigt ung. Bra de här Free-walletes heter det, eller ja vad ska man säga, som en liten tafsväska. Du kan ha tafsar, du kan ha som jag har här ute, sen kan ha alla små grejer som dropshot, sänken och allting i den här lilla fickan. Jättesmidiga. Sitter sådana här fickor hela vägen här då, plocka i olika saker. Helt suveränt. Det gillar vi. What should we do to get them to bite? They are here. Jag sätter på dropshot nu om de är sega. Är de kvar där? På botten? Nej, de kommer in då och då. Vad har vi? Ja, direkt då. Är det en klank? Nej. Men det högg. Oj. Det högg direkt på dropshoten. Man bara får ner skiten. Vet du vart alla nädskallar är någonstans? Ja, den ligger väl där i. Hoppas jag. Ja, där var Oj. Där hade det. Nej. Liksom sitter en liten mask ute på den här. Som är upp och ner. Och det är väldigt triggande. Helst för tröga bara som inte riktigt vill hugga ett större bete eller någonting som man får ha den här dansande framför näsan. Blir för mycket för dem oftast. Dropshot är ju något som Jonas och jag inte använder i första läget. Men är det trögt då tar jag gärna fram det här. För det kan vara en sån grej som kan ge den här extra fisken. Han har den i mun. Han har den i mun. Nej. Han har den i mun. Här har han också i mun. Det är mycket små grabbar alltså. En liten. Ja, den här är liten. Det är ju det som är lite speciellt med abborren. De kan ju verkligen stänga av liksom. De stora fiskarna. Det är nästan omöjligt att få dem att hugga. Ja, jag vet. Det är helt sjukt alltså. Men som tur är finns det 1 miljard tekniker till detta fisket. Så man kan ju alltid hitta en liten detalj så att man kan lura dem. Absolut. Det är ju det som gör det lite roligt samtidigt. Det är ju en jäkla utmaning. Känns lite tyngre den här men OSF-helkrokad. Ja! Vi gör som du sa och släppa lite. Oj! Ja, vi lämnar detta stället här nu. Det kändes som det bara var en massa småfisk. Vad är det? Ja då. Ja, ja, men det var ju fisk här. Den kan vara godkänd. Det är ju 30 cm röst. Vi ska bara fylla ett papper. Jag tror tyvärr inte. Ja. Satan vad han är sticksig. Du får godkänd. Där. Ja. Ja, då är den godkänd röstan. Första fisken på pappret. Precis godkänd 30 cm. Känns som
Vi får step upp lite här nu. Ja. Det är så jävla svårt att känna när det blåser så här. Liten? Nej, liten. Det här kan vara bättre. I alla fall en godkänd. Det är det. Det måste vara godkänd. Den stånkar rätt bra. Eller så är den bara stark. Nu går den lätt. Alldeles för lätt. Nej, den är godkänd. Kom igen. Gränsfall. Ja. Oj, oj, oj. Kolla här. Ska vi se. Kolla så alget på den här. Glump, så är det va? 32. Bra, andra på pappret. Jag skulle vilja slå ett slag för sportfiskarna. De gör otroligt mycket för oss sportfiskare och våra fiskevatten faktiskt. De skapar lekplatser. De hjälper oss och våran röst mot regering för att få ut trålare och så vidare. Så är ni inte medlem, bli medlem och se till att hela familjen är medlem så vi kan få ett hållbart fiske även för våra barn. Kanske lite bättre. Kanske, hör du? Ja, jag har en. Aha. Men jag tror inte... Ja, kanske. Den där är över. Ska jag hova? Nej. 31. Vad sa du? 31. Här, kolla det. 31. 31. Yes. I alla fall en registrerad fisk. Gott. Gött, Karl. Boom! Acebo-rigg igen. 34. Jättefina färger är det på de här. Vi har mött väldigt många olika färger på abborrar här. I olika vatten. Patrik! Nej, fan är det en gädda det här? Den känns inte så. Snyggt, Karl. Bra Patrik, tack så hemskt mycket. 35. 35 centimeter. Abborre, Norrlandsabborre. Otroligt vacker. Yes! Bra! Nu tar vi en större. Jajamän. Där löser du det. Ja men du. Det är din, du väntar tills jag har fyllt pappret eller? Ja. Ja okej. Ja, men jag körde den andra då. Nu har dansken en på också. Det är du. Bättre. Ja. Den är bättre. Tror jag i alla fall. Det känns så. Om det här är bättre. Nej. Tappar hon den? Nej då. Det här är en jädra. Sen fast i första hugget tror man det var en abborre, men det sen skakar den på huvudet och vet man det är en jädra. Det kunde varit en fin abborre, men det var det inte. Då ser man tillbaka snabbt. Det är helt galna gäddorna. Det är jobbigt att stå och fiska i gäddor när man ser kollegan, de fotograferar stora abborre i båten bredvid. Då blir det lite jobbigt. Men herregud. Liten. En liten? Ja, det är ingen gangster, men det är väl en... Ingen... Inte några betydelse det här, tror jag inte. Snyggt. Boom. Boom. Den var viktig. Boom. En fin abborre. Väldigt fin fisk. 43. Den var jävligt viktig.
Det där är viktigt. Det är min första abborre idag, fattar ni? Vi ska snart 2,5 timmar. Jag har inte haft någonting annat än Jeppe och små gangsters. The Pope fra Vejle Blik på en 15 gångs bitehead. Så fint. Nu tar vi en till. Bra. Du ser. Är det bra? Är det bra? Är det bra? Är det bra? Det ser du. Ja, vilka fina abborre. Fantastiska fiskar alltså. Man kan inte gärna bli glad att få sådana abborre. Kolla vad vacker den är. Ja, den är 41 faktiskt. Nej, 41. Men kolla. Den ligger som ett falukorv på brädan. Dansken kontrar med 2 fina 40-fiskar på raden. Riktigt bra jobbat. Nu verkar det nappa på och samtliga team fyller sakta men säkert sitt papper. Idag krävs det nog att man får en 2,348 skulle jag tro på. Ja. För att vinna, för att ta hem den här dagen. Jag tror det också. Ja, det är jobbigt. Nu är det jobbigt. Det blir fiolspelning lika förbannat. Ja, ska jag köra igång eller? Vad sa du? Kom igen nu för fan! Vilket hugg! Var det bättre? Bra, den är bättre va? Nu är den bättre. Nu är den bra. Vilket hugg! Hoppa, han kommer nu. Vi behöver den här är riktigt fin. Vi behöver den här. Ingen gädda va? Nej, det är en riktigt stor abborre. Vilken abborre! Ta det lugnt bara. Vi får inte sumpa den där. Bra Jonas! Nu är det lite bättre. Hittar dem! 1, 2, 3. 43. Ja, 43. Jonas hade rätt en 43. Då får jag ytterligare, tror jag, en hyfsad upgrade här. Ja, den där sviktar. Skrivs 39. Ja, det är bra. Japp. Fan vad kul, nu har vi hittat dem då. Ja, nu har vi chansen att uppgradera hela pappret snabbt här. Det kan finnas ännu större här. Nu är det dags igen för storstång. Oj. Men var är hoven? Han är här. Oj. Vad händer? Är den bättre? Men ta det lugnt bara. Den är bättre. Pope, Red Ghost. Och en fin fisk. Nu måste vi mäta. 44. Vilken abborre. Vad fin. Den här får gå tillbaka så kan vi fiska vidare. Hejdå lille vän. Så jävla hett. Nu hugger de på jigg. Nu jävlar kommer de igång här. Nu skopar verkligen teamen fisk och team Upplev ökar rejält och lägger sig just nu i en ledning så här i början på dagen. Det är flera fina 40 plus fiskar i båtarna redan, men våra eminenta skåningar har lite att jobba på. Vi tar och kikar över i deras båt. Här är betesfisk också. Och förhoppningsvis sjukt hungriga abborrar. Äter allt. Ja. Nu har vi någonting på här. Japp. Känns lite bättre den här. Kan vara godkänd kanske. Men jävla flyt. Ja, det är den. Ja! Rostan! Andra godkända. Bara slök den. Nacebo-wormen. Det gillar du? Men det kan vara godkänd då också. Det ser nästan ut som det. Ja, jag tror. Ja, fan. Ska vi hova den? Nej. Den är ju ändå... Ja, du flippe. Men det är bara mäta så vi... 32. Nej, satan. Nu har vi nog en godkänd till. 32 centimeter. Bara röstar. Frida har en till där. Typ samma Han bara size. slok. Ah! Fy fan. Kolla.
De är inte effektiva de maskarna. Oj, jag ska... Ja, jag vet inte om ni ser det, men han har... Ja, det ser bra. Nej, det är ju inte sant. Vilken klantarsle. Jag skulle skölja av den stackaren. Jag hade varit och fibblat här. Han är där. Ja! Där tog vi han. Ingen kommer undan Riddarruda. Denna gången ska jag inte tappa igen. Det spelar ingen roll hur jag gör det. 31. Jag kommer en till. Och den är ju, ja men lite, den kanske inte håller måttet. Nej. Men jag släpper i den. Vilken flyt. Vi låg här, hittade det. Hörru, den här är bra. Hörru. Den här är bra. Om det inte är en gädda så är det här riktigt bra. Den känns jävligt gäddig, men annars är det en riktigt bra abborre kan jag säga. Ser han inte? Det är en stor abborre. Så ja. Härligt. Där satt han. En av dem. Grymt Björn. Här är en av dem vi ska ha. Här är ju typ 45 ungefär. Ja, 45. Grymt. Andra bra på pappret, 45 cm. Dryga kilot. Jättefina abborrar. Det är kul med abborrfiske. Återigen, Ned. Grymt. Så ja, fullt papper. Vi har 2 40-fiskar på pappret och 3 låga 30-fiskar. De där 30-fiskarna måste vi byta ut mot 40-fiskar för att sen hoppas på att få en tank alltså på 50 cm. Det är det målet. Men vi fortsätter att nöta där. Det verkar funka. De är smått och helt plötsligt kommer en stor. Men, nej. Kanske. 33. 33? Ja, men liten uppgradering. Hejdå. Den här sjön är ju känd för sina stora abborrar och de är svåra att hitta, det är de ju alltid, men att få plus 50 här är fullt möjligt. Ja. Vet du det? Ja, kanske. Stånka är det till grann, eller? Ja, men det är inte sån stånk, men ja, ta en ändå. Ja, det är bättre, helt klart. Okej. Där sitter de i. Boom. Kolla fina med. Otroligt fina. 39,5. Det är en 39 då. Oj. Okej. Det är också en release. Nej, är det en jävla. Nej. Snyggt Karl. Fy fan vad nice. En riktigt feting. Det här är sånt som man kommer till Norrland för. Riktigt fina fiskar. Fan vad kul. Ska vi se hur lång den är också. Jag bytte en näddskalle mot en tungstenskalle för att kunna släpa den långsamt ut med botten och hålla botten hela tiden. Och smack sa det bara. 47. Fan vad gött. Snyggt Karl. Fan vad bra. Ja, helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Nu. Han går emot motorn. Yes. Fullt papper.
Första bättre fisken för min del idag. En 39. Nu får den här gå tillbaka. Kör vi nästa kast. Fullt papper, Karl. Så gott! Ruggigt skönt. 39 centimeter. Super. Gott jobbat, Patrik. Nu har det verkligen huggt på bra i båtarna och ett stort grattis till Team Böjda Spön och deras fina 47 som också är dagens största fisk. Tittar vi på scoreboarden kan vi se att deras sista fiskar lägger Team Böjda Spön i ledning. Vilken start på finaldagen. Nu ska det bli riktigt spännande. Ja. En liten. Den här den sista den tog ju här in. Jag drog den hela vägen. Den tog lige här ute ju. Liten mellan. Men är den 30 den där? Du kan kolla om den är 30. Då har vi i alla fall papper på. Det är roligt att ha 5 på papper än bara 3. Ska vi se. Då. Den är 31 den. Det får 4 på pappret. Titta vad fisk det är. Oj. Får se man tillbaka snabbt. Ja. Bättre? Nej. Det var det inte. Den var stark. Men det är vårt papper fyllt tror jag. 34 centimeter. Ja, men då har vi ju... Då har vi i alla fall 5 på papper. Skönt att fylla pappret. Det är viktigt. Men den där kommer ersätta. Jajamän. Då. Så, vi kollar vi ham här grabben här. 45 centimeter. Fantastisk fisk. Ännu en gång. En fin. Kolla vilken fantastisk abborre. 45 centimeter i all sin prakt. Man blir bara lycklig. Jag var segstartad idag men nu har jag 3 snabbe. Nu får jag snart dricka kaffe igen. Det känns bra det här. Den här vill vi gå tillbaka. Jag har ju som bytt till den här som jag egentlig ett ganska nytt bete för mig. Ny för säsongen här, The Pope. Otroligt fina beten. Och jag lader dem krynke, kaster ut dem, lader dem krynke till botten. Och så dragger jag dem hem sådan her. Långsamt, og så stop, og så twit, og så lader jeg den vente. Og så når jeg venter oftest, då suger dem. Skal vi se, om vi kan få den sidste 40-plusser nu her inden lunchen. Det har varit rätt trevligt. Abborrfemman, nu nappar de ju. Herregud vad fisk. Men det var jättestora fiskar där ute. Och där är bättre. Den där är en nätfisk. Jag ska kolla om man är godkänd. Nej. Jävlar vad det 32 centimeter. Vi måste ha större. Hej då den glade. Det är stora jäklar. Bara 7 meter från båten. Ja, vad gött. Det är bra där nere. Där är det stånk va? Ja, nej, det är ingen jätte. Den är inte något för våra papper, men ja, kanske. Jo, det är 40. Det är nog kanske en höjning. Jag vet inte. Japp, det är en höjning, Jonas. Härligt. En 41 centimeter vi är överens om här. Japp. Jag jobbar på. Teamen fortsätter ösa upp fisk och det är tydligt att det kommer att bli en jämn kamp denna finaldagen. Det är riktigt blåsigt där ute, men såväl Ned som traditionellt jiggfiske verkar trots det funka bra idag. Vi tar och ser om sportfiskegiganten lyckats hitta några finare abborrar, vilket de verkligen behöver för att komma in i matchen. Lite tyngd i den här också, så detta kan ju vara den sista godkände. Vi har tur. Sista fisken på pappret, en 31. Det är ju absolut ingen vinnande papper, men det är ju så skönt ändå. Fullt upp det och nu kan man fiska lite mer avslappnad och bara höja sig hela tiden. Ska den få simma tillbaks?
Ha det gött. Sög i en sån här. Jag gjorde faktiskt ett litet byte. Nasibu-wormen igen med den här Bite Obliques Nedhead. Whack! Oemotståndligt för abborren. Bättre. Ja, lite kanske. Oj, det är ju lätt störst idag. Det är ju en 35. Ja, den kan till och med fan vara med lite flyt en 40. Ja, nej. Nu är det 35. Bra jobbat Rostan. Eller inte. Bättre. Den är 35 också. Bra. Har vi tagit bort våra 34 ju? Yes! Ja, vi skulle behövt några få. Ja, men det kommer mannen. Så länge man fångar fisk. Det här visar sig vara helt sjukt effektivt idag. Kastar ut, låter den sjunka till botten. Så jobbar du hem den sakta, sakta, sakta. Och sen står den så här bara på botten. Sakta. Sen känner du bara pillar till lite grann i spöet. Så är man beredd. Så får man, när de suger i sig det så sätter man mot hugget. Sjukt effektivt. Så de som inte har provat näddfiske. Näddskallar från Bite Oblique. SOX Gear. Nej, sjukt effektivt. Riktigt kul faktiskt. Bättre kanske. Ja, svårt att säga. Jo, men det borde han vara. Nej, men den var okej. Det är så svårt nu när man byter spö. 36. Lite en annan färg på den där. Ja, det var det. Det är inte optimala förhållanden idag alltså. Inte en näddfiskare. Va? Jag har inte köra nädd. Men det funkar ju som tur är. Man får kasta ner vinden, eller lite snett kanske, men det är ju sjukt svårt alltså. Ja. Nej! Igen. Men. Jag hade ett då. Nu. Okej? Ja, kanske. Jo, men den är okej. Ja, jo, kanske. Stå rakt under båten bara. Vad blir det där då? 39. Ja, det var vacker. Härligt. Hoppas att vårt resultat visar sig vara helt okej då. Om vi ska ligga kvar här efter lunch eller om vi måste förflytta oss. Vi vet inte, vi är kluvna vad vi ska göra. Dra en 50 nu. Ja, då är det enklare. Då blir beslutet mycket enklare när vi drar 50 nu. Men... Det är många över 45 har kommit upp, tror du? Ja, det är många tror jag. Tror du det? Ja. Ja, jag tror vi kan ha en bland de större idag alltså. Har den känslan? Ja, jag kan hålla med dig om det. Men jag tror ändå runt 44-45 finns det en hel del. Ja, vi har ju sett att 2 utav teamen i alla fall har ju dragit fisk. Sporten vet jag har tagit 2 fisk åtminstone, kanske 3. Bättre fisk då. Ja. Jiggar har ju fullt blad, det vet vi. Ja, det har de. Sen är det bara frågan vilken storlek de har på dem. Större än den här har de i alla fall. Det kan jag lova. Ja. Och större än den här också. Upplev har nog hittat dem också. Jag tror även giganten kan ha hittat några stycken. De vill inte ens gå ifrån den platsen de är nu. Ja, jag tror att vi har en ganska lagom placering idag i alla fall. Ja, någonstans i mitten. Ja, det tror jag. Det finns inget. Men ta den då istället för att stå och peka. Fan jävla tunn, kom igen nu! Ja, är du slut? Du är inte helt längre nu? Nej, jag är inte helt längre. Nej, men då tar jag över då. Du tar över då. Ja, jag tar en nu. Då går vi i mode igen. Ja, nu. Jag gjorde en rejäl. Vad gjorde du? En rejäl. Slängde du i utan sätt fast den? Mm. Nej? Jo.
Jag kan ge er ett hett tips där hemma att när ni har suttit och riggat och gjort ett nytt tackel, så är ett bra tips är att man sätter på det på spöet sen innan man kastar i. Det kan vara framgångsrikt. Jag gjorde inte det här nu, så nu tappar vi ner ett tackel i vattnet och så kan det vara. Kom igen. Kom igen nu. Nej, smart. Fan. Ja, när det är så här konstigt ljus, grått och blåsigt, då gillar jag gula glasögon. Det ser otroligt bra. Så det kan jag rekommendera. Att gula glasögon till det här är Leech X2 Dusk. Specialglasögon som är fantastiskt i mulet och grått väder som vi har det idag. Nu verkar fisket lugnat sig lite igen och vi närmar oss säsongens sista lunchrapport. Men Team Upplev verkar ha hittat mer aktiv fisk här i slutminuterna. Det betesfisk där ute med nu. Herregud. Det blir bara bättre och bättre där. Ja, vad fan händer? Fick du den nu? Ja, jag fick en. Men han här är nog inte så stor. Han är ju jättestor. Ja. Ja, det där är en ross. Ja, vad är det? Ja. Han var större än jag tänkte mig. Är du med? Nej, den är inte så jättestor, men det kan vara en höjning. Den är gross. Här har du. Fina borrar nu, Jonas. Det här är 43 kanske? Ja, jag är helt på plankan där. Den är 44 centimeter. 44? Japp. Jävla 44, vi fastnar på 44, Jonas. Det är en fantastiskt vacker abborre. Den är gravt fin alltså. Nu ska han hit. Hej då, lilla vän. Yes. Sakta men säkert jobbar sig Team Upplev framåt emot vinden. Ned. Igen? Jag sjöng Ned-sången. Den där är jättefin. Jag ska aldrig tro på dig, Håkan. Så fin. De är jättefina. Det är en 44 till. Varsågod. Nu bara halas det. Det är Ned Master. Vi har riktigt rappat upp oss här nu. Tack vare naturligtvis att vi hittade det här betestimmet och så står det fina abborrar utanför. Men vi har en bra grund att stå på. Ja, nu känns det inte lika hopplöst som det gjorde förut. Nej. Vi får se att det är jättespänt inför lunchrapporten snart. Tror du det är muntra toner i någon av båtarna då? Ja, jag tror nog. Någon som småvisslar och tycker det är nice. Ja, det tror jag. Tror du det? Ja, det vilken båt du? Jag tror dansken, han sitter nu. Han känner han behöver inte stå längre. Alltså så höjt är han. Han är nöjd. Han är liksom nöjd. Ja. Nu är det liksom klart. Japp. Och hur tror du är i upplevsbåt då? Ja, de har mig hem där nere helt ensamma. Alltså bara toknjuter. Ja. Håkan i sitt esse. Han har tänt en cigarr redan, Håkan, tror jag. Tror jag också. Jajamän, så det. Det gick bra det. Röstarna har börjat bli en liten stockholmare. Jag gillar att vaska grejer. Är det inte spö så är det beten. Alltså du ska tänka som så här. Du är ute och fiskar, det är det roligaste du vet. Sen ibland har man bra dagar och ibland har man dåliga dagar. Så är det. Ja. Och en dålig dag kan lätt vändas till en dålig dag. En bra... En sämre dag. Nej, det kan inte. Ja, det är om man funkar eller något sånt där. Men det händer snabbt. Så är det. Jag undrar vad den här är, Björn. Jag undrar vad det här är. Det var ganska lång lina, men den är säkert inte så stor. Nu går det lätt. Det går rätt nu. Ja, men den var ändå helt okej. Bra, Johan.
Den är faktiskt riktigt fin. Riktigt tjockis. Kolla. Oj jäklar. Den är 43. Vad tror du? Tror du upplever fått en toppfisk än eller? Kanske. Jag är tveksam. Jo, det tror jag. Ja. De är duktiga. En 45 för oss, det hjälper ju inte. Sen har vi sett böjda och sporting. De har ändå hovat lite grann. Så att vi får se vad de har i resultatet sen. Sista kastet innan rapporten. Ja, får vi hoppas att det ger något. Jag tror ju att uppleva lyckas väldigt bra idag. Ja, det tror jag också. Det var kul att sluta av med en riktig tank. Riktig Norrlands bjässe. En Dinosaur Junior. Ja, det var det. Det var det. För det här avsnittet. Ja. Jag har krokat den. Men jag tror inte att den är så stor. Nej. Men det var fisk på sista kast i alla fall. Bara det är ju kul. Det är lite jobbigt att det ska bli lunchbreak nu när vi precis har hittat fisken. Vi har haft världens fiske nu senaste timmen här. Där kom en. Nej! Vad säger de i Tyskland? Den kändes inte jättestånk. Nej, nu har jag en. Har du stånk? Liten stånk va? Liten stånkare. Liten med naggande stånk. Oj. Han var arg också. Nej, inte men det är inte innan. jag, det är han. Sista abborren innan lunch, den räcker inte till. I vilken annan abborrtävling som helst hade den här räckt till tror jag. Ja, du, nu åker vi och käkar lunch så jagar du inte bort släkten här. Nej. Hämta mormor sen. Då kör vi sista kastet, röstaren här. Japp. I den episoden. Och det blir ett specialistkast. Japp. Den är bättre. Ja, lite bättre. Last cast. Boom. Vad fan är det för något? En gäddjävel? Ja, såklart. Fy fan vad bittert. Jag fick ju lite puls. Ja, fan den kändes ju. Ja men den kom ju så grann som en abborre ska göra. Ja. Så var det med det. Ja, så var det med det som Rostaren så fint uttryckte det. Nu har teamen fiskat klart första halvan av finaldagen och vi har ett resultat. Även denna dagen har vi fått se otroligt fina fiskar trots den mycket hårda vinden. Team Upplev glider in i finalavsnittet med en ledning på fina 220 cm. Tack vare sista timmarnas abborrace. Riktigt bra jobbat! På en andra plats och 208 cm finner vi Jiggar.nu med Sporting Hack i häl på 207. Några 40 cm fiskar till så kan båda dessa team snabbt komma ikapp Upplev. På en fjärde plats med största toppfisk på 47 cm så finner vi Böjda spön följt av Sportfiskegiganten som måste hitta större fisk i finalepisoden för att sluta dagen med bra poäng. Riktigt bra kämpat där ute mot något som bådar för en spännande finalepisod nästa vecka. Gissa först då. Jag tror vi Jag kan säga vart vi ligger. Vi ligger 2. 2 eller 3 ligger vi. Öppna då. Ja, gör det. Laget 220 cm. Vi är etta. Vi leder. Leder vi? Fy fan! Det är ju fantastiska nyheter. Fan, vad jävla gott! 220. Tvåan har 208. Ja, det är vi. Lag 3, 207. Lag 3 det är vi. 207. Och sen har vi lag 4, 199 med 47. Det har fiskats väldigt jämnt. Det är ett lag som sackar, annars är det väldigt jämnt. En 47 av 47, det är vi. 39, 35 och 34, 199. Vi har den största fisken än så länge. Men det låter bra.
Ja, det var ju lite som vi befarar. Att vi ligger jättesist. Ja, grattis alla lag. Jättebra fiskat. Och uppryckning. Giganten. Absolut. Ja. Det här gubbe ska vi bygga på. Vi släpper inte det här till någon. Alltså, jag vill bada. Ja, det var på nu. Det var snask. Ja, och det var men snask och det var snask. Så var det. Ja, men kul. Ja, det blir sjukt spännande här i eftermiddag, alltså, det kan jag säga. Vi ser vad som avgör här nu alltså. Missa inte finalen i nästa vecka. Då kommer, tror jag, bli episkt alltså. Och då ska vi försöka ta hem det här alltså. Det ska vi. Det ska vi. För att inte missa finalepisoden så prenumererar du med fördel på Tackle Shop Production som du även kan följa på sociala medier. Gilla, dela, kommentera och allt sånt, så ses vi i den rafflande finalen av Abborrfemman 2023 i nästa vecka. Ready for the race.